Ja, Nakna Kocken är med oss igen. Denna gång sista kvällen här på Seychellerna. Kvällen till ära dricker vi vin. Spanskt vin. Spanskt vin, och det var faktiskt mycket gott. Konstigt nog var det gott när vi köpte det billigaste vinet de hade. Då är frågan, hur hade då det dyraste vinet smakat? Jag tror inte jag hade märkt någon skillnad, jag är inte en sån konnässör. De här hamburgarna däremot är ju inte billiga. 20 kronor stycket faktiskt, de här beef burger. Så blir det när man köper mat producerat på Seychellerna. Det jag är mest förvånad över är att har de nötkreatur här överhuvudtaget? Ja, jag har inte sett några. Nej, ändå så var det en nationell produkt. Kanske på en annan nu. Eller kan det vara så att de har köpt in köttet, men de har bara paketerat här? Vi vet inte. Dyrt var det i alla fall. För en gångs skull tänkte vi äta pasta. Vad är det? Femte gången Femte gången. i rad. Så är det när man har self-catering.